Det är mycket nu för Malmö FF. Först var det kvalet till Champions League, sen premiärmatchen i gruppspelet i tisdags mot Juventus i Turin. Och så derby på söndag, hemma mot HIF. En klassiker som normalt hade varit en av säsongens höjdpunkter. Jag tror inte det är problem. Jag är nästan glad för att det är lokaldarby som kommer upp nu. För det är betraktligt lättare. Och vi får mycket folk på läktaren och fansen vill vara bakom oss. Jag tror det blir mycket, mycket lättare att ladda om nu. Är du sliten? Det har varit mycket nu. Det har varit mycket matcher. Sliten är jag väl kanske inte. Så att det är kul att spela matcher och vi har ju många intressanta matcher, så det är mest bara kul. Bland staketrävarna hittar vi Jack Werup. Hur tror du det går på söndag? Jag tror tyvärr det blir ett poängtapp. Jag tror det blir oavgjort. Jag tror det blir 1-1. Varför det? Det är ju derby. Helsingborgarna är... Och de vill inget hellre än att tvåla till Malmö för Malmös framgångar ute i Europa, och det är svider. Inför söndagens match har polisen sagt att man ska ta i med hårdhandskarna mot bengalbrännare på läktarna. Klubben och polisen får finna ut av det. Vi får koncentrera oss på spelet och vi har en räcke bra fans, och vi hoppas bara att alla kan vara disciplinerade, hjälpa laget. Annars får vi problem både i allsvenskan och i internationella matcher. Så la vi nog hoppa på alla våra fantastiska fans kan ställa ihop och stå bak laget på ett lagligt sätt.